Hej allihopa och välkomna till ytterligare en video med mig, Lukas Gummesson. Jag hoppas att ni kommer att njuta av den här highlights-videon. Jag vet att highlights-videon är för sen, men det har att göra med att jag var i USA och jag hann inte redigera den innan jag drog. Så jag tänker att jag släpper den nu istället. Kärlek till er allihop som har stöttat mig under 2020. Vi hoppas ju alla att 2021 kommer att bli bättre. Men det här är mina highlights, vad jag tycker. Jag har gått igenom mina videos, finns ju såklart mycket annat att hitta på. Men skriv gärna i kommentarerna om det finns någonting som ni undrar så här. Vilken är den här ifrån? Vilken video är den här ifrån? Om ni vill se hela videon eller sånt där, glöm såklart inte att likea, subscribe och allt sånt där och njut. Så du gör en draft? Du kan ju inte spela med draftlag, men det fattar du själv. Nej, jag fick ju draftlag, jag kommer titta på i-serverna. Du måste skämta. Nej, I wish I skämtade, but I did not. Spolly, du är inte bakis? Nej. Hur tänkte du när du köpte en vit PS4, Jimmy? Har du en sån plan? Vad fan, är du rasist eller? Det är det jag undrar om du är. Det är väl fan någon of your business eller? Och sen så kommer ni få se den mest absurda straffsituationen någonsin, kan jag lova. För att han spelar runt bollen här, vi är inne i förlängningen. Jag har vunnit första matchen, man spelar bäst utav tre. Han spelar runt den här, hittar till slut in den till Neymar i boxen efter att han har spelat runt den så här. Och helt från ingenstans så ramlar bara Neymar och han får straff. Och vi kan kolla på det här igen. Jag undrar verkligen vad han får straff för. För han bara ramlar från ingenstans. Jag kontrollerar inte skjulet, det är ingen kontakt ens. Straff får han i alla fall och den räddade jag som tur var, så det var ju lite karma på den ändå. Delay 20, du måste vänta. Jag vill också ha någonting av det han röker. Kan vi förvänta oss en overload ballside? Yes, det kan vi göra, Lukas. Då är det så att helt rätt. Vi kan bekräfta att det är en overload ballside från motståndaren här. Hur är ditt förhållande med kvinnor? Och grannarna börjar knacka i taket, underbart. Men det är helt sjukt att man kan spika upp så många tavlor på en vecka. Ja, men varför? Men... jag står ju i alla passningsvägar, vad mer ska man göra då? Men, allvarligt talat, vad mer kan jag göra? 2-0 är plötsligt, ja, kul. Jag tycker Henri och Vera är alldeles för lika. Där är Henri. Åh, det är en perfekt passning! Så går den i stolpen såklart. Allvarligt talat, när man äntligen har ett bra anfall. Åh, vad är det där för skott då? Det är ett 100%igt mål! Det är ett 100%igt mål! Okej, sista ultimata paketet här nu. Sista chansen på att få någonting riktigt fint innan vi ska packa sån från det ultimata Timothy Wick-paketet. Kom igen nu då. Han är walkout i alla fall, Champions League. Brasilianare. Yes! Yes! Vi får Neymar! Vi får Neymar! Nu när jag är klar med Liga, vi får Neymar, nu har jag både Mbappé och Neymar, untradeable, yes! Det betyder att vi kan sälja vår Neymar och dra in en ytterligare, vad jag värd, typ 800k in till klubben. Fan, vad fint! Jag vågar inte ens tro på det, vi får Robertson också. Kolla så fina ni är, den här Neymaren, och vi kommer behöva sälja vår såklart, men det är helt okej just nu. Jag tror att det skulle få bra spelare. Alla säger att man får massa jävla bra ikoner och grejer. Det får inte jag. Okej, never mind. Vi fick Prime Moments Ronaldo. Okej då, vi tar det. Jag spelar med Ronaldo vanligtvis och det här kommer ju vara ett helt jävla sjukkort. Kör honom på topp. Cam, kan vi få Maradona kanske? Oh, Prime Moments Ronaldinho på Cam. Åh, herregud, det här kommer bli så jävla roligt att spela. Vad får vi mer då? Vi får en Nej. Och vad får vi på den andra Camen? Vi får en Riquelme. Eller en Rui Costa. Mitt enda ikonpack. Det är min första ikon i år. Jag är nervös alltså, shit. Jag är nervös. Ge mig en brasiliansk flagga. Figo. Inte alls dålig. Den är inte alls dålig alltså. Det här är ju, alltså den är, det är ett bra kort. Min nivå. Sen så blir mig Ronaldo tacklad här utav hans BBS igen, vilket gör att vi får en straff i 93 minuten. Vi har chansen att avgöra mot Scholdi. Den, ska man säga, han är inkvalad senast också, vilket är otroligt imponerande framförallt. Men så, tyvärr så fick han inte spela turneringen. Men vi sätter straffen ner i stolproten och gör 3-2. Och sen i matchen efter så får vi möta Ivan Lapagne, Fast Hurdle, 1-1-2. Han har otroligt bra lag. Vidal, Sam Maximan, Ben Yedder, Griezmann, Foot Birthday. Riktigt, riktigt bra lag. Ramos i backlinjen också. Det är mycket bättre än vad det ser ut faktiskt. Men jag tycker ändå att jag kontrollerar den här matchen. Jag tyckte att
Han var duktig, men jag tyckte att jag var ändå klart bättre. Som ni ser så försvarar han rätt lågt, vilket man gör i FIFA 20. Han ligger nästan med hela laget här, men till slut så kommer vi att hitta in en liten yta på Ronaldo här, att han kommer fri och jag får in det där på något sätt, stolpe in. Lite turligt, men det är svårt att göra mål när man står så där lågt som Ivan gjorde där. Och sen så slarvar han i passningsspelet här i andra halvlek. Jag tar boll med Ronaldo, jag höll på att slarva bort det här läget själv. Men han tar den där med Ramos, jag har lite tur där. Sen så fuckar hans play switching upp lite där och gör 2-0. Vilket var ett skönt mål att göra, absolut. Jag tyckte också att det var rätt välförtjänt att jag fick in tvåan där. Sen så har vi en ny bättre Crespo som är totalt jäkla värdelös, som kommer runt här på kanten, tappar bollen. Jag kliver upp här med Roberto Carlos för att försöka vinna den högt upp. Hans Vidal kommer i djupet, min Matheus jagar efter. Matheus är riktig jävla goat. Jag vet att Ivan var lite arg på att han var bra. Jag vinner den där bollen efter att han passar den på mig. Vi hittar kontringen på Hernan Crespo igen och vi har många som attackerar här nu. Många och vi hittar en perfekt lyppesboll till Ronaldo Nazario som stänker i 3-0. Och det är GG på det, och jag tycker att det var en ganska välförtjänt vinst. Duellen, och kolla på Kanté här som klacktunnlar Cannavaro här, som bara öppnar benen mer snarare än att stänga igen. Och han får ytan att göra 1-0 med Lewandowski. Och man bara, men snälla någon. Jajamensan. De har ingen aning, de har ingen kommunikation, de har ingen plan. Rui Costa kommer, de har ingen plan, och han driver runt den. De har ingen plan, de har ingen kommunikation. Och de har ingen kommunikation, och de har ingen plan. Och Rui Costa driver igenom den, och det är... Och jag tror att det låg 28-0 här när vi spelade den här matchen. Och ja, det här var en tuff match. Han var duktig alltså, absolut. Men det var också en sån här match, jag fick ingenting med mig verkligen. Hazard gör i alla fall 1-0 precis innan halvtid på det där sättet. Och det är otroligt skönt mål att göra. För att jag hade verkligen knackat på dörren till att göra målet bra tag. Och klockan var typ 3 när jag spelade den här matchen. Jag hade spelat 24 matcher i rad tidigare, så jag var väl inte jättefräsch i skallen. Sen gör han ett fint mål med sin team och Germané. Vänder om på ett fint sätt. Han har faktiskt bara ett skott på hela matchen, och det var det där, och jag hade 10 tror jag. 10-1 i skott var det alltså. Och det står 1-1 i 88 här. Och jag spelar upp den på Drogba, hittar den faktiskt i djupet i Sola som jag faktiskt hade tänkt att byta ut. Så får den i huvudet, jag bara skämtar, och så studsar den ändå vidare och jag gör 2-1 med Sola i 89. Och det var så jäkla skönt att göra det här målet. Vilket gör att vi vann den sista matchen, så fick jag en rage quit efter bara några minuter, efter att jag gjorde 2 eller 3-0. Men otroligt skönt att vinna med just det här Chelsea-laget, klubben i mitt hjärta. Och jag får göra det med de här spelarna, för de var inte bra kan jag säga. Eos en portugisisk forward för fan. Kom igen nu då, ultimata. Portugis! Vi får Ronaldo! Vi får Cristiano Ronaldo! Vi får honom! Vi har äntligen packat Cristiano Ronaldo, det är första gången någonsin som jag packar en Cristiano Ronaldo, 99, då får vi honom, herregud! Och vi får Immobile och Alexander Arnold, jag kunde inte bry mig mindre, för Cristiano Ronaldo, han är värd 4,5 miljoner. Och herregud alltså, jag har packat Ronaldo! Åh, tack EA! Ni vet allt det där skiten som jag snackade här tidigare? Glöm det. Vi hoppar in i nästa paket också och ser vad vi kan få där. Helst inte en Immobile, Alexander Arnold igen bara. Kom igen nu då. Vad får vi? Vi får en argentinare i högerytter då. Högerytter! Barcelona, det är Messi! Vi får Ronaldo och Messi! Det här är det absolut sjukaste jag varit med om. Vad är det som händer? Messi och Ronaldo! You have a bad stomach? Bringing all those papers? Well, it's actually for Lucas's nose. Yeah. What's now? I don't need the government seeing my whereabouts. Då får man 5 poäng per boll. Nej, det är 8 bollar. Ja, 5 poäng per boll. Eller kör vi 10 poäng per boll, eller vad menar du? Mamma bestämde. Oj. Good. Looking good, babe. I have too much power in my arm, you know. Ah.
man uppskattar att man får många utav de här valen i alla fall. Vi får en Sergio Ramos team of the season. Den satt riktigt, riktigt fin. Det är det bästa playpicket jag har fått på hela året faktiskt. I vow to always be open and honest. I vow to always protect you. I vow to always love you like it's the last day. Oh, walk out! Holländare! Center back! Liverpool! Yes! Yes! Jag drar Van Dijk! Jag drar Van Dijk! Ja, det här var ju ingenting vidare. Det här var ett uselt pack faktiskt. Jag bara känner att man borde ha tagit coinsen alltså. Men skitsamma, vi har ett ultimat paket kvar. Och vi får se om jag hade rätt eller fel i att ta de här untradeable rewardsen. Och vi får en walkout, let's go, kom igen nu då. Ge mig någonting riktigt, riktigt fint. Vi får en engelsk flagga, vi får en vänsterback. Och det är väl... en ikon! Jag har dragit Ashley Cole! Jag drar Ashley Cole, jag drar en ikon! Let's go! Let's go! Det är baby Ashley Cole! Let's go! Vi drar en ikon! Jag vet att det är baby Ashley Cole, men den här ska vi definitivt använda. Åh herregud, äntligen så drar vi en ikon. Det här är den första ikonen som jag någonsin har dragit. Okej, jag drog Petit. Jag drog Petit på FIFA 19. Drog jag honom. Vi får Ashley Cole. Tack, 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 tack. Kom igen nu då. Åh, där! Där får vi honom, där får vi honom, där får vi honom. Yes! Där får vi honom. Joe Gomez, let's go! Falken? Vänta, Lukas, vad är det du där? Vadå? Okej, nu har vi fyra personer som man kan... Jag såg dig döda här, alltså. Vem såg vad? Jag kom från Electrico mot vänster och så såg jag dig hugga av hans huvud. Nej. Jo, det var Falken nej, som... Jag kom från Electrico, inte från... Jag gick förbi Electrico av den korridoren. Så var jag på väg upp mot Lower Engine. Nej, alltså lite... jag och Falken ser Anton döda honom. Att jag dödade honom? Anton? Ja, med det som Nej, förlåt. Jag och Falken ser Anton döda honom. Men att jag dödade honom? Ja. Då är det garanterat du och Falken för att det är garanterat du och Falken för det var Falken som dödade honom mitt framför mig. Ja, precis. Lukas som dödade honom mitt framför mig. Så då är det för Lukas försvarade Falken förra rundan. Adam jag försvarade Falken. Jag frågade vad hände med Falken. Adam Rami, det här måste vi bestämma oss nu. Ska vi välja alltså, Falken? Rami, nej. Alltså, Rami. Vi måste ju ta Rami, lyssna. Falken. Falk, vi går in grupp. Det är jag, Anton, Falken och Barre, va? Okay. Vi går in grupp. Anton mördar honom. Ja. Du kommer längst bak. Anton kallar den direkt. Ja, grejen är, jag kom från du vet, upp mot Lower Engine. Fan, skulle ni försöka på dubbel? Nej, men jag såg ju det. Jag vet, men det enda jag såg var Lukas och sen en död kropp. Ja, men de är ju ovanför mig. Alltså bara en meter ovanför. Okej. Okay. Okej, Falken, Anton. Falken gick först. Mordet hände precis. Ja, okay. Det är 100% Falken och Lukas. För de nej, försöker... Nej. Lukas försöker bara få det... Vänta, vad sa du? Vad sa du, Anton? Rami, rösta på Falken, för det har jag och Anders gjort. Falken har jag gjort. Rösta på Falken. Vi måste få ut Falken. Anton har hoppat på Adams röst snabbt. Så... tar vi ut Anton så är det 3-0. Om det inte är alltså jag tar ut Lukas nästan annars. Varför hakar inte Falken på? Så nu har vi garanterat den ute. Lukas var lite sass. Varför hakar han inte på? Jag förstår inte vad han håller på med. Det var en rolig diskussion. Falken, du säger ju att det är Lukas. Men varför gör du det för? Jag sa att det var Lukas. Jo, du sa att jag såg Lukas. Nej, det var Rami som sa det så jag är helt mind. Ja, det var lite som backar fallet. Jag tänkte att jag såg ingenting. Vi hade fått ut Anton där 100% om du hade sagt att det var Anton. Ja. Jag blev lite så här suspicious när du säger så här, ja men Falken var ju längre fram. Alltså typ så här. Ja men vi sprang ju en grupp. Ja, det gjorde ni säkert. Vi springer alltså fyra stycken rakt på varandra. Springer vi. Mm. Och
Ja, men Rami sprang precis bakom mig. Jag tror inte du såg honom, men jag såg honom. Så därför kunde vi inte mörda honom. Ja. Men så när du dödade honom, då är ju Anton precis på mordplatsen. Och så tycker han report direkt. Det är ju perfekt case för att få ut Anton. Ja, det är det faktiskt. Och så jag säger det är Anton som mördar honom. Och du bara, nu. Bara du skulle sagt det, Falken, så skulle vi röstat ut Anton där. Ja, jag vet, Kärs. Men samtidigt så hade man ju att det var Falken där i början med vatten. Ja, vi var tvungna att göra det. Falken, vad håller du på med? Ja, varför säger du inte att du ser Anton döda honom? Ja. Jag tänkte också att de inte var synkade. Och varför säger du inte det? Lukas sa någonting innan. Nej, men alltså, Ramit, på riktigt. Det var Falken längre bort som dödade honom. Var det? Ja. Får jag bara säga en sak? Jag är så mindfuckad där. När Falken dödar mig, Lukas säger att han och Falken såg Anton. Och så kommer Rami och backar Falken och säger att Lukas, jag bara... Som ni har klickat in på den här videon, utan det är förra 50K-packet. Och jag säger här, jag hoppas verkligen den här draften var värt det. Och så ser jag den där walkout. Och så ser jag så här att det är vita flames där. Men jag var inte helt säker på det, så såg jag fransk. Cam, så tänker jag Zidane det första jag gör. Och det kan ju vara Pires, Zidane eller just Blanc som vi packar i det här draft-rewarden. Och då ska vi säga att det här är ju väldigt anti-viktväktarna. What are you doing today, Hoffman? Shadow playing, dribbling around cones?